himla fin. Tjena, ja, vad kul att se er. Och vad sjukt snygg hår du blev. Tack. Nu måste vi fortsätta berätta. Jag såg han på bussen igen idag. Jaha, vad hände? Ja, men han satte så här. Jag gick bakom och satte mig på perfekt spaningsläge. Men du ska ju sätta dig bredvid. Ja, jag vet, men alltså, vi bara måste.